Idag ska vi fira en speciell dag. Ni vet vilken dag det är. Det är dags att uppmärksamma en jubilar. Det är den 15 september 2023 på dagen. 50 år sedan kung Carl den 16 Gustav tillträdde den svenska tronen. Så är det. Grattis. Just idag har kungen varit kung i 50 år. Rekordlänge. Hur han då lyckas med den bedriften? Jo, genom hårt arbete, lyhördhet och genom att bli föräldralös tidigt. Nu ska vi vara tydligt. Hårt arbete och att förlora föräldrarna tidigt. Det är ingen garanti för framgång. Fråga bara barnen i Kongo. Väldigt få där i kunga. Men det råder i alla fall superrojalistisk stämning hela veckan här på SVT. Även landets tuffaste utfrågningsprogram Agenda hade fokus på kungen. Och hur såg då den stenhårda granskningen av vår statschef ut? Det är ju väldigt hektiskt schema han har. Nej, men alltså, jag blev så stresssjuk när jag följde hans schema. Jag förstår inte hur han klarar av. Det är ju varje dag och helger. Visst, man får ju bli imponerad att han så att säga lägger all den kraft han gör. Det är så viktigt att de inte bara är människor, utan att de är upphöjda. Mm. Det var poängen. Mm. När jag till exempel intervjuar kungen så får jag komma till rum 4 av 6 på hans kontor. Mm. Och det tycker jag också är rätt av honom. Han ska inte släppa in mig längre. Vill hon inte bli insläppt till killen hon ska intervjua? Det är lite speciellt. Det där var Karin af Klintberg. Hon har gjort den mest omtalade dokumentären om kungen. Jag vet inte om man kunde ana någonting av den här underdånigheten i den. Jag gick till en terapeut och sa jag är så olycklig. Jag vill att kungen ska tycka att det här är trevligt. Mm. Hur skulle man kunna få kungen att tycka att ett dambesök på slottet är riktigt trevligt? Nej, jag kommer inte på något. Men varför blir alltid hovrapportering så här inställsam? Vet ni vad, hörni, nu gör vi det här på ett annat sätt. Dagen till ära, på mitt sätt. Inget mer fjäskande. Jag ger er på den här historiska dagen Messiah Hallbergs kungakrönika. Vi tar det från början. Berättelsen om konungens liv börjar som alltid med konungens död. Konung Gustav den 6 Adolf har idag lugnt och stilla avlidit. Vi är med konungen! Hurra! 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 Det där den samlade presskåren som hurrade. Det är märkligt, man kan låta liket kallna innan man börjar fjäska för nästa gubbe. Men så funkar det ju i kungavärlden. Den enes död är den andras apanagestöd. Kungen blev kung när hans farfar Gustav den 6 Adolf dog. Och sen då blott 27 år gammal så stod han där ledsen och förvirrad. Förvirrad var han ju redan innan, men nu var han också dessutom ledsen. Nu var tronen hans, Sverige hans rike. Och det var kungens tur att regera. Det fanns bara ett problem som alltid i det här jävla landet. Sossarna. Idag ska allt förändras med en ny regeringsform. På slottet samlas regeringen för en historisk sammankomst. Allt makt tas ifrån honom. Och kvar finns att Sverige är ett kungarike, men utan monarki. Han ska bara vara vänlig och glad och inviga saker. Kungens era som regent fick en väldigt tuff start. Palme och gänget de såg sin chans. De presenterade en deal för den här rödgråtne föräldralöse pojken. Den så kallade Torekovskompromissen. Som innebar i stort att kungen får finnas kvar, men utan någon som helst makt. Och när man ser de där bilderna så undrar man om kungen ens förstod vad som pågick runt om honom. Alltså, all makt åt oss, ingen för kungen. Låter det bra? Jo. Det är lätt att glömma bort det här, men innan det där så var alltså Sverige fortfarande ett land där kungen hade faktisk makt. Det var kungen som personligen skrev under alla nya lagar. Han utsåg statsministern och han var högsta befälhavare inom försvarsmakten. Men sen när det blev Karl den 16:s tur, då var det slut på det auktoritära kungalivet. Lite mindre Versailles och lite mer Domus. Nyordningen blir brutalt annorlunda. Riksdagsåret 1975 inleds med att kungen utan ordnar i vanlig kostym tar rulltrappan till riksdagen för att öppna riksmötet. Långt ifrån all pompa och ståt. Det är så vi gör revolution i det här landet. Vi stormar inte Bastiljen, vi tvingar kungen att åka rulltrappan. Stackars, stackars kung. Men pengar har han ju i alla fall, det vet jag. Han får ju ett saftigt apanage från oss skattebetalare varje år. Hur många skvattiljoner är det han får egentligen? Det är 8 miljoner kronor för kungaparet. 8 miljoner bara? Inte mer. Och det ska han dessutom dela med Silvia. Och den tanten är dyr i drift, ska ni veta. Det är äkta mink i de där läpparna. Faktum är att Sveriges kungahus är bland de billigaste i hela Europa. Klart billigaste i Norden. Så
Han har inga direkta pengar, ingen egentlig makt. Vad är det då han gör hela dagarna? Jo, det är det här. 12:e storleken med kedja. So seductive. I take you to the candy shop. I let you be a lollipop. But oh, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. Det där är alltså vad vår kung har blivit nu. En vinklippt symbolfigur som bara ska stå och nicka och strössla medaljer till alla som behagar dyka upp kostymklädda. Han får inte göra någonting av det där sköna som andra kungar håller på med. Han framstår ju knappt som en kung alls som man jämför. Jag vet inte om ni vet det, hur man jämför kunglighet. Kan inte jag bara få upp kungografen lite snabbt? Tack, det blir tack. Då ska vi se. Förlåt, det var aldrig tyst på dem. Det är alltså kungografen i ett diagram där vi har två axlar. En x-axel som står för korruption och så på y-axeln så har vi hor. Det är ett gammalt uttryck, det är en gammal graf där. Idag hade man sagt stamperi kanske, vad vet jag. Men först ut på den har vi den spanska kungen Juan Carlos. Han har tagit emot muter från Saudi, han är dunderkorrupt såklart. Sen har vi Englands prins Andrew, han åkte sån där pendelbåt till Epsteins pedofilö. Ganska okorrupt, men däremot långt utanför skalan på horaxeln. Längst ner då, lilla Estelle, oklandlig. Tro inte på ryktena. Vår kung då, han hamnar här nere någonstans förvisso. Lite underhållning ibland till kaffet. Men fattigast i Europa, helt maktlös och någon korruption kan det väl inte vara tal om. Jag vet inte, det här skulle liksom vara en kritisk kungakrönika. Det är ju därför jag sitter här. Det här blir ett snyftreportage. Är det därför kanske som media daltar med kungen? För att det bara är taskigt att ställa kritiska frågor till en helt maktlös fattig gubbe. Fast så verkar ju kungen själv vilja ha det. När han fyllde 60 år så sa han i en artikel: makt, det är ett obehagligt ord som jag aldrig tar i min mun. Men det är bara det att vår kung har makt. Den ser bara lite annorlunda ut. När kungen blev av med all politisk makt börjar samtidigt någonting annat hända i samhället. Makten försköts från politiken in i näringslivet. Och dit har även vår kung sökt sig. När man tittar på vilka personer som kungen umgås privat med, när man ser vilka personer som bjuds till kungens middagar, när man ser vilka personer som tilldelas utmärkelser, så ser man ju att det finns ju en och annan direktör. Och den relationen mellan så att säga, den ekonomiska makten och monarkin, den tror jag trots allt är underrapporterad. Jo, för en grej riksdagen inte kan ta ifrån kungahuset, hur mycket de än skriver om grundlagen, är själva kungligheten. Och den är som heroin för direktörer och näringslivstoppar. Alltså Wallenbergare söker sig till hovet som ett vildsvin till en pestsmittad afrikansk korv. De bara dras dit. Kungens middagar, jaktresor och ceremonier, det är inga tomma symboler. Det är makthandlingar. Med sin medfödda status lyfter kungen upp välvalda delar av näringslivseliten. Av hovet får Wallenbergarna medaljer och kunglig glans. Av Wallenbergarna får hovet legitimitet. Och ibland en och annan födelsedagspresent. 1993 fyllde drottning Silvia 50 år. Familjen Wallenberg ville ge drottningen en badpaviljong med swimmingpool. Presenten kostade över 9 miljoner kronor. Drottningen fick alltså en swimmingpool av Wallenbergs efter att hon gått ut offentligt med att hon önskar sig en pool. Det här är den riktiga löpsedeln från september 93. Silvia vill ha pool och då får hon en pool. Det är så det funkar. Jag vet inte vad hon mer ville ha det året. Det här är lite kul. Vi får tag i hela hennes önskelista från det året. Vi ska se på det. Första plats där. Där har vi poolen. Tvåa, kaffe utan flicka. Ja, det är rimligt. Trea, ett land. Inga konstigheter. Fyra, ett folk. Aj, aj, aj. Femma, en kingspydel. Ja, de är väl gulliga. Och sex, krig på jorden. Även Silvia. Robert, i 50 år har kungen knutit allt tätare band till direktörer och bolagstoppar. Så täta att kungens statsbesök numera blivit till rena näringslivsresor. Kungars uppgift är i PR-branschen. Och här i Bratislava som varumärke för svensk industri. Nästan alldeles vanlig som kungen är har han satsat stort på Ericsson i aktieportföljen. Kungen är nästan alldeles vanlig. Jag vet inte, känns som att nästan drar ett väldigt tungt lass i den meningen. Han är inte särskilt vanlig. Men kungen äger alltså aktier tydligen. Ja, kungafamiljen har aktier för minst 100 miljoner kronor i olika svenska bolag. Och de där statsbesöken, de tänker man ju egentligen är till för att stärka Sveriges vänskapsband med andra länder. Men så tänker inte kungen. Han tar istället med sig vd-kompisarna och kränger deras företag. Ibland företag som han själv äger aktier i. Som exempelvis när han reste till Brasilien för att sälja in svenskt stridsflyg.
Samtidigt som kungen mötte den brasilianske presidenten Lula så var kungen och hans barn aktieägare i Investor som i sin tur är storägare i Saab som säljer JAS Gripen. Alla hoppas ju att ingen skulle bli gladare än jag om vi kunde lyckas ro i hand den här affären. Nej, det förstår jag det. Kaching, kungen! Den där mannen omger sig bara med ja-sägare. Och ja-sägare tydligen. De gillar den i Göteborg. Torekovskompromissen tog visserligen bort mycket av kungens befogenheter. Men den gav också vår kung ett tomt ark. Ett ark där han själv kunde forma vilken roll en kung ska ha i det moderna Sverige. Nu har man blivit så van vid att se kungen resa runt med Wallenbergar och skaka händer att man tänker det är det som är att vara kung. Men det är en roll som kungen har valt och format själv. Gustav III, han var teaterkungen. Karl XII var krigarkungen. Vegura, han var tenniskungen. Och det är något med det smeknamnet. Var han verkligen så bra på tennis? Kan vi få se honom spela lite? Jag är rätt säker på att tenniskungen, det är ett smeknamn han gav sig själv för att få bort vissa andra rykten, så att säga. Spelar kungen ofta tennis? Ja, precis, det är tennis och bara tennis som är min grej. Jag älskar skiten. Skriv det i historieböckerna. Hepp. Om han var så där dålig på tennis och ändå kallades tenniskungen, då vågar jag knappt tänka på hur dålig han var på böga. Men vår kung däremot, han tänkte mer att vapenexport och egenintresse, det är min grej. Så även om kungen själv inte ville ta ordet makt i sin mun, finns det historiker som menar att han är den mäktigaste regenten vi har haft i det här landet på länge. En man med makt, pengar som ingen granskar, och så där vill kungen gärna fortsätta ha det. Vi har också tittat då på riksdagsmännen som tycker att 40% tyckte att det är för lite insyn i hur pengar och så används. Jag tycker det är ganska bra. Ja, det tycker jag. Att det är en insyn som räcker. Ja, det så upplever jag det. Mm. Mm. Ja, han är charmig. Han är charmig. Ingen vill vara den som ställer vår kung mot väggen eftersom kungen lyckats framställa sig själv som en harmlös, maktlös knasboll. Och då blir det så här. Han kan sko sig i lugn och ro medan SVT ägnar sig åt fanfarer och fjäsk. Om ingen annan i det här landet vill granska, då får väl jag göra det själv. Så jag begav mig till Drottningholm för att ställa de tuffa frågorna. Får tacka kungen för att ni tog er tid. Vi måste bara testa ljudet lite snabbt om kungen bara vill lämna man åt till frukost. Men det är inte jag som ska svara på. Den vägrar jag svara på, men jag vet inte. Det vågar jag inte svara på. Det vill jag så. Jag blev lite lustig för själva anledningen till att jag ville ha den intervjun var just att fråga kungen om det. Varför journalisten aldrig ställer de här riktigt tuffa frågorna till kungen. Men kungen kände redan att den här frukostfrågan var övergas, eller? Jag är inte den som egentligen öppnar mig så snabbt. Nej, uppenbarligen inte. Men det är svårt för mig att genomföra den här intervjun. Då får man nog byta spår. Så. Kungen, du är en offentlig person, det är även jag. Antar jag att det, precis som hos mig då ibland, dyker upp ganska ekivokt material från olika svenska ladies. Den här fick jag i morse, har du någonsin sett något liknande? Den sekvensen tror jag inte jag har sett faktiskt. Men annars har man ju haft, ja, letat, man gör ju det. Och gamla fotografier, album och filmer. Album och sådana här gamla fotoalbum. Brukar kungen ha sin pornografi i sådana? Och så går han in på slottet och bara bläddrar. Eller bara, hur brukar det gå till? Klart att i början är det väldigt ensamt. Det är det, faktiskt. I början blir det ensamt. Vad händer sen då? Jag väntade på resten av familjen, så att säga. Och var hjälp. Var är mina systrar? De har hjälp. Kom ut. Nej, vi är nog lite olika, kungen och jag. Jag föredrar att hålla min business privat i ensamhet. Ja, jag har en massa idéer i huvudet, men de vågar jag inte ta dem här. Då lämnar vi det. Men är det här ett stort intresse som kungen har? Det här att indexera porr. Men tidigare har vi haft tenniskungen, vi har haft teaterkungen. Skulle man då kunna kalla kungen för porrkungen? Ja, det är väl ganska naturligt. Om det finns en titel ska man använda det. Så det är bara rädda sig i ledet. Kungen säger så, men jag ser på din presentation här att det är dags att börja runda av. Är det någonting som du, porrkungen, känner att han vill meddela oss nu här i slutet? Är det till och med ett budskap man kan hitta här till det svenska folket?
att man kan inte förändra sig. Man är den person man är. Svenska folket får ta för mig som jag är, helt enkelt. Att du har blivit kung i Dr. Oles. Jag tror vi är klara. Hur många systrar har du? Tack för ikväll. Tack till kungen, till han och mig själva och varandra. Vi ses om en vecka. Grattis.